Mamma mia. Som förresten på kryssning om 19 dagar med Silja Galaxy. Hon har Kone Minispace hissar. Väldigt fina de har sett på internet. Där nere sitter fotosändaren och ska inte gå fram till dörren. Då får man skylla sig själv. Förresten, min syrra fastnade i mormors hiss med sin kusin. Eller, min syrra och min kusin fastnade i mormors hiss på Humlegårdsgatan 5 igår. Det är maskinrummet.